När din boll har hamnat i ett gult pliktområde har du följande alternativ att tillgå med ett pliktslag som följd. Fortsätta spelet från det ställe där du slog det föregående slaget. Droppa bollen i linje med flaggan och den punkt där bollen gick in i pliktområdet. Dock ej närmare flaggan än den punkt där bollen gick in i pliktområdet. Du kan alltid spela, om möjligt, bollen ur pliktområdet utan pliktslag.